Lycka till med ditt nya standby-tält. För att få mesta möjliga glädje av det nya tältet är det viktigt att det sätts upp korrekt. Montera ditt nya standby-tält när det är torrväder och minst 10 grader varmt. Det ger bästa resultat. Det är viktigt att husvagnen och golvet är korrekt placerat innan tältet monteras. Annars riskerar man att slusstaket lutar bakåt. Från golvet till tältskenan på husvagnen ska det vara 240 cm. Packa upp allt och kontrollera att alla delarna är med. Lägg ut hela bottenramen. Montera alla lodräta stänger. Det är viktigt att dubbellisterna på B-stängerna vänds in mot vagnen. Alla stänger i taket monteras och den ände som är mot husvagnen ska bottna i hörn nummer 5B och gå ända ut i hörn nummer 5. Skruva sedan fast dem. Det medföljer två skruvpåsar till tältet. De korta skruvarna används till alla hörnkopplingar. De långa skruvarna används för att fästa innertaket. Taket läggs nu på och vecklas ut så att det ligger korrekt. Det lilla nedhänget på taket ska föras ner i B-stångens dubbelkedjelist. Alla vita knappar öppnas. Nu monteras sidorna och fronten. Först på B-stången och därefter med de medföljande dubbellisterna.
När sidor och front är på plats stängs de vita knapparna. Tältet spänns med den medföljande måttstaven. Slussanslutningen som förenar tält och husvagn dras på husvagnen. Den bredaste delen ska ligga på taket. Om det finns ventilationshål på taket får de inte täckas. Det går bra att skära hål för dem. På den del av slussanslutningen som ligger på taket kan man placera sandpåsar. Alternativt dra ett band genom kanalen och fästa i vagnens draghandtag så att den hålls nere även vid blåsigt väder. Nu monteras slussidorna. De dras på B-stängerna, varefter N-stängerna dras på slussidorna. Bägge dubbellisterna på dessa stänger vänds in mot husvagnen. Alla fästremmar på sidorna och i fronten förs under bottenramen och spänns. Man spänner överallt och skruvar fast. Tältet fästes i golvet med 12-14 stycken 8x80 mm fransk skruv. Montera nu dubbelkedjelisterna till innertaket i den ordning som visas här. Nu borras 6 mm hål till de tre små utspänningsstängerna i slussen mellan tältet och husvagnen. Vid montering av överhänget används dubbelhäftande tejp. Spänn ut ordentligt. Hörnen monteras och avslutningsvis också U-profilerna runt om.
Vi hoppas att ni trivs med ert nya standby-tält. God fornøjelse.